Nordic Eggbank i Göteborg är en av de första klinikerna i Norden med att erbjuda frysförvaring av obefruktade ägg. Den här nya metoden att frysförvara obefruktade äggceller, det ger ju en fantastisk möjlighet att bevara fertiliteten för kvinnor som av olika anledningar riskerar att förlora sin äggstocksfunktion. Men det är klart att det öppnar också möjligheten för kvinnor att skjuta upp sitt barnafödande om en graviditet inte är möjlig i deras aktuella sociala situation. För att kunna frysa obefruktade äggceller görs först en gynekologisk undersökning. Då bedömer man kvinnans förutsättningar för att kunna få fler ägg att mogna samtidigt genom hormonstimulering. Sköterskorna ger all nödvändig information och svarar på frågor om behandlingen. Behandlingen inför att frysa äggceller går till på samma sätt som inför en provrörsbehandling, det vill säga IVF-behandling. Det börjar med en hormonstimulering som gör att äggstockarna stimuleras till att mogna ut flera äggceller samtidigt. Den här behandlingen sker med hjälp av dagliga injektioner och håller på ungefär 10 dagar. Under den här tiden så följer man utvecklingen av äggblåsorna med ultraljud, och när de bedöms tillräckligt stora så hämtas äggen ut genom en tunn nål via slidan. Vätskan från äggblåsorna som innehåller äggen tas snabbt om hand av embryologerna. Under mikroskop letas de upp och förs över till en näringslösning där äggen får allt de behöver för att klara sig. Äggen passerar genom olika fryslösningar för att klara av nedfrysningens påfrestningar på bästa sätt. Det placeras inuti ett litet plaststrå som därefter förvaras i en tank med flytande kväve. Här kan äggen sedan ligga i många år utan att påverkas. Obefruktade äggceller är mycket känsliga och har med tidigare frysmetoder haft låg överlevnad och dålig möjlighet att ge upphov till graviditet. Men den nya tekniken, vitrifikation, innebär en snabbare nedfrysning och att ägget förvaras i minimal volym av fryslösning. När kvinnan sedan i framtiden vill använda sina ägg tinas ett antal ägg upp och befruktas genom att partnerns spermier injiceras. De tidiga embryona odlas ett par dagar för att sedan återföras till kvinnans livmoder. Studier har visat att graviditetschansen med den här metoden är jämförbar med provrörsbehandling då färska ägg används. Vill du veta mer om frysning av ägg? Så kontakta oss på Nordic Eggbank i samarbete med Göteborgs kvinnoklinik.